Då kommer en grupp av talare att presentera ett projekt, ett forskningsprojekt, digitala modeller, teknikhistoriens samlingar, digital humaniora och industrialismens berättelser. Och jag är glad att kunna få presentera en gammal kollega, Pelle Snickars, professor i medie- och kommunikationsvetenskap vid Umeå universitet. Anna-Karin Nilsson Ståhl som intendent på Tekniska museets avdelning för samlingar och utställningar. Och Jenny Attermark Gillgren som arkivarie och forskningssamordnare i projektet Digitala modeller. Välkomna! Tack! Tack! Digitala modeller, teknikhistoriens samlingar, digitala manualer, industrialismens berättelse ska det handla om här nu. Pelle är jag, sen kommer Anna-Karin, sen kommer Jenny. Jag har varit och pratat faktiskt på Digkult om det här projektet tidigare. Det var precis när vi hade startat upp det, så nu blir det lite grann sådär midterm. Och låt mig börja med några funderingar kring själva modellbegreppet. Digitala modeller, det här är trots allt en konferens som tematiserar digitalt kulturarv. Att använda modeller för att undersöka världen och utföra olika vetenskapliga undersökningar blev vanligt under 1800-talet, i huvudsak inom teknikhistoriska kunskapsfält som fysik och mekanik. Man kan säga att som tankefigur så har det här modellkonceptet i huvudsak tre betydelser om man tittar tillbaka i idé- och teknikhistorien. Det latinska ordet modellus eller modulus refererar till ett litet mätinstrument. Termen modeller också med vardaglig betydelse, något, hur något ser ut eller hur en procedur ska genomföras. Och för det tredje så är det vanligt med vetenskapliga modeller som handlar om att förenkla någonting. Det här är liksom en slags grundförståelse av modellbegreppet, men man kan också flytta sig längre tillbaka i tiden. I den här boken, Scientific Models, Red Atoms, White Lies and Black Boxes in a Yellow Book, som också finns på svenska. Där skriver Philip Gerley och Torbjörn Lund följande. Quote, models also existed before the scientific revolution of the 18th century, such as the geocentric model of the solar system. An important difference between this use and the modern concept of a model is that the scientists of antiquity and the Middle Ages didn't consider their models as simplifications or idealizations of more complex work, but rather as direct representations of reality. In this sense, the pre-modern concept of model lies closer to models as ideals and not models as simplifications. Och här ska man, kan man ta en sånt här exempel på det här. Vad vi kallar för vetenskapliga modeller har, idag har alltså historiskt betraktats som idealisering eller abstraktioner. Och den här solsystembilden, en vacker sådan, från 1568 är ett bra exempel på det. Poängen är här att laborera lite grann med det här modellbegreppet. Det är någonting som vi jobbar med i det här projektet. Så vi har både modeller som ett slags illustrationer, men vi har också omvänt illustrationer som modeller. Så vi har lekt en del med de här koncepten. Och det forskningsprojekt som vi ägnar oss åt heter då Digitala modeller. Det är ett forskningsprojekt som är finansierat av Vitterhetsakademin, och det är tre stycken huvudsakliga modeller som vi jobbar med. Det är Carl Salins arkiv, Tekniska museets årstidskrift Daedalus och Kristoffer Polhems mekaniska alfabet. Det är en ganska stor projektgrupp, ska inte gå igenom alla. Och det är ett samarbete det här mellan Umeå universitet och Tekniska museet. Det finns en sajt, digitalamodeller.se, som man kan titta på om man vill informera sig mer. Man kan säga att projektet handlar om, eller försöker undersöka, digitaliseringens specificitet. Så det passar väldigt väl in på en sån här konferens då inom kulturarvssektorn, utifrån då de här tre olika modellerna eller kategorierna material. Dels Carl Salins arkiv, ett omfattande sådant och ett viktigt sådant för Tekniska museets tillblivelse. Vi ska inte prata så mycket mer om honom här idag. Sen har vi då de här Polhems mekaniska alfabet, som då var en slags trämodeller från tidigt 1700-tal, som handlar om att illustrera mekanikens principer. Det var en form av pedagogiska redskap innan man hade några slags utbildningar till ingenjörsyrket, som då har varit också en viktig objekt i Tekniska museets historia. Och det sista som jag ska prata lite mer om innan jag lämnar över ordet till Anna-Karin är då årsboken Daedalus.
Vad har vi då gjort med Daedalus? Ja, vi har digitaliserat den på traditionellt manér, haft en del problem med att få upp OCR-kvalitet, men det har vi lyckats med. Och nu håller vi på att jobba med det här som ett stort kulturellt datasätt. Den omfattar ungefär 3,5 miljoner ord. Det är egentligen ett medelstort datasätt, det är egentligen inget stort datasätt om man tänker i relation till annat. Men det är ganska bra som ett exempel på hur man kan börja bearbeta textuellt material på ett lite annat sätt. Som vi hörde tidigare då, från en mer arkivdriven forskning till en forskning som också är datadriven i ljuset av att kulturarvet digitaliseras. Vad har vi då gjort? Ja, jag springer igenom lite grann. Det här är verkligen work in progress. Det är utfört tillsammans med min kollega Johan Jarlbrink, också på Umeå universitet. Dels har vi försökt förstå hur Daedalus ser på var någonstans som teknikhistorien egentligen utspelar sig. Och här kan man se en viss förskjutning mellan 30-talet, där det finns på vissa orter här, Bergslagen. På 80-talet så får vi lite andra orter också uppe i Norrland, större spridning över riket, medan man på senare år mer har koncentrerat igen till Stockholmsregionen. Man kan titta på samma sak. Det här gör man med så kallade NER-algoritmer, Name Entity Recognition, som då kan plocka ut ur det här omfattande textmaterialet, platser, organisationer etc. Här kan man se hur teknikhistorien har flyttat sig enligt Daedalus över jorden. På 30-talet är det ett fokus på Storbritannien i de böcker som då kommer ut. Sen har man ökad fokus på både USA och Sovjetunionen, och så flyttas det än mer till USA under de senaste årtionden. Så man kan liksom laborera med det här som en stor hög med ord. Det här är en annan graf som visar vilka år som teknikhistorien enligt Daedalus mest utspelar sig på. Intressant nog är det här 1897 som är den högsta stapeln, och det är inte förvånande, för det var det år som Stockholmsutställningen ägde rum. Man kan hålla på och laborera med det här. Man kan titta på de olika tekniska tidshorisonterna. Hur många år tillbaka i teknikhistorien blickar Daedalus vid olika årtal? Man tittar på de här årsböckerna, och det här varierar. Det är hyfsat koherent, men det finns en viss variation. Så poängen med den här typen av forskning är liksom att gå ifrån att titta på enskilda frågor som man kan belysa genom att använda sig av Daedalus som ett empiriskt material, till att titta på den här publikationen som en helhet, som ett samlat datasätt. En sån här metod som är vanlig kallas för topic modeling, samförekomstanalys, där man på algoritmisk väg hittar begrepp och termer i den här ordmassan som är sannolika att de förekommer tillsammans. Så det här är ett rätt intressant sätt att försöka förstå en större textsamling. Här har ni några exempel som är svåra att läsa, men det är någon som handlar om kärnkraft, någon annan som handlar om flygteknik, någon annan om rymdteknik. Och det på ett ganska märkligt sätt så klarar liksom algoritmen av att hitta de här topicsarna. Man kan översätta det med diskurser kanske. De här kan man sedan mappa ut i olika typer av grafer. Och poängen här lite grann att varje sånt här topic som ni ser här, 88, 79, det kan också visualiseras på andra sätt. Här har vi inte riktigt hunnit med än i Daedalus, men det här är ett annat ordmål som jag gjort tidigare som handlar om statliga offentliga utredningar. Det här är filmmediet. Och det här är de 500 vanligaste termerna i filmtopiket. Det här kan i sin tur relateras till andra, i det här fallet medietopic. Så att man kan liksom jobba med den här textmängden och knåda den och vrida och vända på den på en mängd olika sätt. Topic modeling. Det sista jag ska säga några ord om också är att vi har också börjat arbeta med olika så kallade word embedding models. Då blir det ännu bökigare. Det här är utvecklats av Google. Det kallas också för word to vec. Och igen, det intressanta här är att det här är då, om man läser på engelska, to observe strong regularities in the word vector space, it is needed to train the models on larger datasets. Så igen har vi det här modellbegreppet som liksom kommer tillbaka till oss. Det vill säga att träna modeller. Så kallade word embedding models gör om ord till numeriska enheter. Alla ord blir till matematiska tal, en slags matematiska vektorer som man sedan då kan räkna på. Och det här är inte helt lätt att begripa exakt hur detta fungerar, men det är ett fascinerande sätt att återigen ta sig an en stor textmassa. Det här kommer från ett paper som ett antal
datavetare på Google publicerade för några år sedan. Och det finns en del litteraturvetare som har börjat jobba med den här typen av studier på, tidigare på äldre digitaliserad litteratur. I det här fallet så blir det Daedalus inte de här publikation utan snarare liksom ett slags nätverk av olika förbindelser med varandra, och då kan man plötsligt också börja räkna. Man kan ta morse plus fonograf minus telegraf. Alla de här är då, det är liksom matematik här. Ja, vad blir det? Ja, det blir Edison enligt det här. Vi har television plus film minus biograf. Vad kan det tänkas bli? Ja, det blir video. Och så kan man hålla på och relatera de här till varandra. Och Johan och Jarlbring som mest har jobbat med det här. Vi försöker titta exempel på relationer mellan stad och landsbygd, det här materialet. Det här är väldigt mycket work in progress än så länge. Men det antyder lite grann en dimension av den här digitaliseringens specificitet som vi ägnar oss åt i det här projektet. Anna-Karin. Ja, tack. Jag måste säga bara, vad kul att se våra samlingar på det här sättet. Det är ja, jättekul. Okej. Och jag ska prata lite om hur vi har arbetat med själva digitaliseringsprocessen och framförallt med fokus på 3D. Och det blir en väldigt komprimerad version med tanke på tiden. Pella sagt åt oss att hålla tempo. Och det finns ju många tekniker för att skapa 3D-material, men man kan säga att framförallt så finns det två varianter. Och det är 3D-modellering, där man bygger upp ett objekt i ett ritprogram, som CAD till exempel. Och det är 3D-avbildning, där man avbildar ett objekt genom att använda fotogrammetri eller någon typ av scanning. Och de här teknikerna kan man kombinera, och de är också bra att komplettera varandra. Och vi har som sagt arbetat metodutvecklande i det här projektet, och det gör att vi har haft möjlighet att testa olika tekniker. Och vi har testat fotoskanning, CT-skanning, fotogrammetri och vad har vi mer testat? Animering. Och här ser vi några modeller som är skapade av animatören Rolf Lindberg. Vi har också arbetat med professionella skanningsföretag som Interspektral, som jobbar framförallt med CT-skanning vid Linköpings universitetssjukhus. Fick vi en slottid att skanna några av modellerna. Och så har vi också haft två väldigt duktiga praktikanter, Kevin Karlsson och Fredrik Olsson hos oss, som utbildar sig till 3D-tekniker vid yrkesskolan Excenter. Och det har varit väldigt, väldigt bra för oss. Jag hoppas att det har varit bra för dem också. Ja, nu ska vi se så jag inte tar fel bild här. Ja, men det finns ju mycket att säga om själva konverteringen från analog till digitalt. Men det är ju faktiskt bara första steget i en lång process. Där det är lika viktigt med tillgängliggörandet och den långsiktiga lagringen. Och som Karin var inne på här tidigare, att materialet kan användas över tid och återanvändas. Och framförallt kanske också användas i forskning och utställningar som vi också kommer att göra inom vårt projekt. Jenny kommer att återkomma till det lite grann. Och precis som... Jag känner inte igen slide riktigt. Men okej. Precis som för många andra så har det inneburit en utmaning för oss att hantera en ny typ av samlingar. Museets fysiska samlingar bevarar vi ju sedan tidigare i magasin och arkiv och visar genom pedagogiska program och utställningar. Det digitala materialet kräver ju en annan typ av hantering och också en annan typ av kompetens hos personalen. Och en viktig lärdom som vi har gjort i det här projektet, jag kan säga att vi kunde inte så där jättemycket om digitalisering innan vi gick in i det här projektet, alltså vi på museet, det är att det är väldigt värdefullt att kunna lägga lite tid på själva planeringen innan man sätter igång med skanningen eller konverteringen. Och några... saker som man kan fundera lite extra över innan man sätter igång är till exempel vad. Att göra ett urval och en avgränsning. Det var någon som pratade tidigare om det här med avgränsning också. Det är också inte helt lätt att komma fram till det. Varför?
att ha ett tydligt syfte. För vem? Att identifiera intressenter av det här materialet. Var ska materialet digitaliseras på plats, eller kan det och bör det skickas iväg? När? Att ha en tydlig tidsram. Och hur? Att bestämma vilka metoder, hårdvara och mjukvara, som passar bäst. Och när man har bestämt sig för vad, varför och för vem, så kan nästa steg vara att välja en leverantör och göra en beställning. Och redan här så krävs det ju en viss digital kompetens. För oss inom det här projektet så har det varit väldigt lyckosamt att vi har haft olika kompetensområden. Vi som museet och förvaltare av originalmaterialet har hela tiden kunnat prata med forskare och tekniker om vilka användningsmöjligheter som finns och tekniska lösningar. Och det är därför sådana här samarbetsprojekt är så väldigt bra, för att de bygger ju också kompetensen och gör ett utbyte av kunskap mellan olika institutioner med specialkunskaper. Och man kan väl säga att vi museer kanske inte behöver vara digitaliseringsexperter, men vi behöver en tillräcklig kompetens för att kunna göra beställningar. Och när man gör en beställning så kan det vara viktigt att ha klart för sig vad man vill ha för filformat och metadata. Och det kan vara särskilt viktigt med tanke på interoperabiliteten till exempel, det vill säga förmågan mellan system att utbyta och information och kommunicera. Och det är ju framförallt för att man vill koppla sin information och sitt material med annat material där ute, för på så sätt ge det större mening och större sammanhang. Men också den långsiktiga hållbarheten. Ett utgångsläge för oss har varit att använda öppna och fria format, att följa de rekommendationer som eventuellt finns, och väldigt mycket att titta på hur andra har gjort. Och det finns ju inte så där någon uttalad standard idag för hur man ska arbeta med 3D. Men även om jag vet att Riksantikvarieämbetets enhet för digital förmedling, jag tror de jobbar med att ta fram sådana rekommendationer nu. Men vi har som sagt valt att arbeta med öppna, fria format som OBI, STL och VRL, som också är ganska vanliga. Och vi har publicerat vårt material i två storlekar, en högupplöst och en lågupplöst för mobila enheter. Och vi har arbetat med metadata som filformat, storlek, licensiering, upphovsperson, programvaror som har använts och antal bilder som objektet är uppbyggt av. Och idag så är ju möjligheterna också något begränsade till publicering av 3D-material. Vi har, precis som många andra, valt att publicera vårt material på Sketchfab. Men nyligen så har Wikimedia Commons också öppnat upp för publicering av 3D-material där. Men så vitt jag vet så är det fortfarande en begränsning till formatet STL, vilket gör att man bara kan se objektet utan textur. Alltså en form med bara vit färg, ingen yta. Men det kanske är under utveckling. Målet är i alla fall för vår del att allt material som Tekniska museet digitaliserar också ska publiceras och göras så användbart som möjligt. Och en förutsättning för det här är bland annat en tydlig licensmärkning. Och där arbetar vi med Creative Commons-licenser. Och i dagsläget gäller för vårt 3D-material då, CC BY, alltså med erkännande. Man får göra i princip vad man vill, bara man anger upphovsperson. Jag vet inte om jag ska visa. Det tog så lång tid förut att ladda upp den. Nätverket var lite långsamt. Ja. Vi skiter i det. Ni kan gå in på Sketchfab och titta, för där finns allt vårt material. Och så får ni gärna gilla det också. Ja, och idag så är vi ju medvetna om det digitala materialets värde. Men också att digitaliseringsprocessen fortfarande är ganska kostsam och resurskrävande. Och det gör ju att den här frågan om långsiktigt bevarande och lagring är särskilt viktig. Vi har initialt har vi lagrat materialet på externa hårddiskar och publicerat det på Sketchfab, som jag sa nyss. Men det är ju ingen långsiktigt hållbar lösning. Så att vi har ingått ett samarbete med vår leverantör av
vårt förvaltningssystem Primus har vi ingått ett samarbete med leverantören Kultur-IT för att utveckla en lösning för lagring av just 3D-filer och också publicering av det materialet. Och det arbetet är under utveckling, men jag hoppas att det ska vara möjligt eller att det ska vara klart till sommaren. Och i ett första steg så kommer vi att kunna visa modellerna på Digitalt museum genom inbäddning från Sketchfab. Men möjligen kommer det kunna gå och hämta filerna direkt från Primus och visa på Digitalt museum i framtiden utan en tredjepartslösning. Men där är vi idag, så att vi får se. Den goda nyheten är i alla fall att det här kommer ju komma alla Primus-användare till godo. Så om ni är Primus-användare och har 3D-material så kommer ni ha någonstans att lagra det i alla fall framöver. Och jag tror att min tid var ute, så jag lämnar över till min kollega Jenny. Mm, tack. Precis, och jag ska berätta om hur vi arbetar med digitalisering och förmedling. Projektet har framställt digitalt material som kan användas både när det gäller forskning och pedagogisk verksamhet av olika slag. Tekniska museets ambition som förvaltare av kulturarvsmaterial är naturligtvis att det digitala materialet och kunskapen inte ska stanna inom projektet. Det ska spridas och få gärna fortsätta att utvecklas genom nya forskarinsatser och medskapande av olika slag. Genom projektet vill vi erbjuda en möjlighet att utveckla materialet vidare och skapa ny kunskap. Och för att det ska vara möjligt räcker det inte med att det digitala materialet finns. Det måste också vara användbart, det behöver förmedlas och framförallt så måste det gå att hitta. En stor fördel med digitalt i förhållande till fysiskt material är just att det kan användas. Det slits inte ut och förstörs, utan har istället stor potential att utvecklas, förändras och till och med förbättras. Genom exempelvis crowdsourcing och hack kan kunskap utanför den egna institutionen tas tillvara. Kulturarvet är en resurs i samhället som tillhör alla och bör därför kunna användas av alla. Digitalt material ökar även möjligheterna till samverkan mellan forskare, minnesinstitution och allmänhet. Och just interaktion har blivit allt viktigare hos dagens publik. Relationen mellan museum och besökare är inte längre nödvändigtvis avsändare och mottagare. Det handlar om att erbjuda möjligheten för besökare att skapa sin egen upplevelse. Som exempel på hur det digitala materialet kan användas och tillgängliggöras så arbetar vi med en digital och interaktiv utställning som ska visas på Tekniska museet och som är tänkt att berätta om forskningsprojektet. Vad innebär forskningsprojektet? Vilken ny kunskap har projektet genererat utifrån vilket material ur samlingarna? Hur går det till när man skapar en 3D-modell av ett museiföremål? Är några av de frågor som vi kommer att utgå ifrån. Tekniska museets främsta målgrupp är barn och barnfamiljer, vilket gör att utställningen behöver vara väl anpassad för yngre. Forskningsresultaten behöver därför visualiseras och visas på ett lättförståeligt sätt. Ett spännande urval från det digitaliserade materialet görs bland äldre handmålade kartor, arkivhandlingar och fotografier. Det kan visas på pekskärmar för att besökare själva ska kunna få bläddra i och utforska materialet. Även fysiskt arkivmaterial kan vara intressant att ställa ut för att visa både original och digital kopia. En del i utställningen kommer att vara vår nyskapade 3D-avbildning av Polhems sluss. Anna-Karin nämnde tidigare våra praktikanter Fredrik Olsson och Kevin Karlsson från Excenter som har utfört arbetet genom fotogrammetri. Originalmodellen av Polhems sluss tillhör Tekniska museet och har sedan 2013 stått i en utställning om slussen. Föremålet byggdes av Jonas Norberg 1766 efter Polhems konstruktion som invigdes 10 år tidigare.
Jonas Norberg var nära medarbetare till Polhem och väl insatt i byggnationen av Slussen. Modellen tillhörde den kungliga modellkammaren och var tänkt att fungera som ett alternativ till ritningar eftersom det inte fanns några. Vid exempelvis reparationer så var det nödvändigt att få en bild av hela konstruktionen, även de delar som låg under vatten. En stor och tung glasmonter täckte modellen som fick lyftas bort med hjälp av en glasfirma. Och det här momentet var betydligt mer tidskrävande än vad vi trodde från början. Det var inte heller så många glasfirmor som ens ville ta sig an det här jobbet. Modellen är tillverkad i tre delar som har sammanförts. Och för att underlätta fotograferingen så separerades de tre delarna och placerades på en snurrbar pall. Modellen är stor, även om den nu gick att dela upp, och har många vinklar och små detaljer, såsom tunna stängsel och mörka slutna områden. Och de här faktorerna gjorde det svårare att få en jämn belysning över hela modellen. Det gick inte heller att lägga delarna på högkant för att komma åt undersidan, eftersom föremålet är så gammalt och ömtåligt. Och därför saknas en del information i bilderna, vilket löstes med hjälp av modellering i efterhand. Flera hundra fotografier av Slussen har tagits från alla håll och kanter. De har därefter laddats upp i programvaran Reality Capture, där en 3D-avbildning skapas. Modellen bearbetas sen i programmet Maya för att få en textur. 3D-avbildningen av Polhemslussen är tänkt att visas på ett visualiseringsbord i den planerade utställningen tillsammans med våra modeller av Polhems mekaniska alfabet. På så vis kan besökare själva vrida och vända på de digitala föremålen för att undersöka dem närmre. Nu ska vi se om den här kommer igång. Nu trycker jag på play då. Nu så. Ja, nu. Ja, och en eventuell VR-upplevelse av Polhemslussen gör det möjligt för besökare att få en känsla av att stå vid den gamla slussen. Och det här är då inte Polhems sluss som ni ser, men som exempel på hur det kan se ut ser vi här vår kollega Mattis Lindmark som har utvecklat en VR-upplevelse av den kungliga modellkammaren. Och så kan jag tillägga att utprintade versioner av de digitala föremålen ser vi också som en möjlighet, vilket gör att fler kan ta del av dem som taktila modeller. Och till sist då, missa inte att anmäla er till vår 3D-workshop på Tekniska museet den 25 maj. Då presenteras ett antal aktuella 3D-projekt och vi får en diskussion kring för- och nackdelar med den här tekniken inom kulturarvssektorn. Och vi har lagt på ett sånt där runt bord utanför ett antal program som går bra att ta med sig om man är intresserad. Tack. Tack så mycket. Vi har en minut kvar om det är någon som har en fråga som vi vill ställa. Ja, längst ner. Någon som kan ta micken. Thomas eller Kalle. Längst ner i salen. Hej. Du har kanske smattat på. Ja. Conchi González från Jönköpings läns museum. Jag uppfattade inte riktigt när du sa att det gick inte att föra över direkt från Primus till digitalt museum utan man behövde en mellanpart. Och vem var det? Ja, det var jag som sa det. Jag hörde inte riktigt frågan. När man ska föra över ett 3D-föremål från Primus när det går att göra det till digitalt museum så behövde man en 3D-part. Ja, just man behöver inte en tredje part om man har den möjligheten att ha visning av 3D-filer, men den möjligheten finns inte idag. Vad Kulturriter gör just nu är att de utvecklar
en modul där man kan lagra 3D-material, men det finns ingen möjlighet att visa de här filerna än. Men det man kan göra är att visa dem på Sketchfab och sen göra, bara bädda in det från Sketchfab på Digitalt museum. Men det jag menade var att framöver, om de utvecklar även en modul för att visa 3D-material på Digitalt museum, så behöver vi ju inte bädda in materialet och gå via Sketchfab. Men det är möjligt att det aldrig kommer att hända. Det beror lite på efterfrågan och vad Primus-användarna vill ha. Men ni har gjort det. Ni har bäddat in länken från Sketchfab till Digitalt museum. Ja, så om du söker på Digitalt museum på 3D så kommer du hitta vårt material där i alla fall. Mm, tack. Tack så mycket. Väldigt kul att se hur långt ni har kommit. Sen Pelle var här och presenterade för 2 år sedan. Var det väl, sånt. Tack så jättemycket. Tack. Tack. Tack så mycket.